Hur jobbade ni på skolan med rådslagsarbetet? Vi tog upp... När vi hade terminstart så hade vi en arbetsplatsträff och då diskuterade vi några av rådslagsfrågorna gemensamt bland lärarna. Bland annat de pedagogiska metoderna, hur man skulle komma vidare, vad vi gjorde nu och ja, vad, vi, vad som skulle kunna hända i framtiden. Och Flexibla lärformer, distanskurser och så vidare. Och skulle du säga att det har haft för effekt. Vad har det gett? Hos oss har det lett till att vi har kommit igång lite med distanskurser, flexibla lärformer. Vi har en handlingsplan gjord för flexibelt lärande. Några lärare har varit på de här flexibla grundkurserna, eller grundkurserna i flexibelt lärande, och några är på väg och de också. Vi har kommit igång lite smått med filmande av lektioner, lägga ut lektionsmaterial. Där jag försöker inspirera en hel del till mina övriga kollegor. Hur tycker du att äh, de, dina kollegor äh, möter den här utmaningen? Ja, det är väl lite varierande, men äh, en del äh, hugger in och, och det är lite... ibland får man överraskningar. De som man kanske inte trodde skulle ta sig an så mycket är riktigt på hugget och har satt igång med distanskurser, till exempel. Sen är det lite trögt, och, och, men jag tror det är att hitta, hitta former och komma över en sorts tröskel. Sen är det, ju, det är samma sak som lärande i övrigt. Så det tror jag tar fart, bara man kommer över den där tröskeln. Vad säger de lärarna, kollegorna, som kommer över tröskeln? Ja, då kan man säga att jaha, ja, men det här var ju inte så svårt. Och var bra. och Då börjar man genast tänka på och, Hitta former, jaha, nu kan vi få med dem på, på båten eller på tåget. Liksom, så att, och nu kan de och dem delta. Vad skulle du säga är poängen med digitala verktyg i skolan? Ja, framförallt att få fler, göra det möjligt för fler att delta och ta del av folkbildning. Eh, det kanske finns kritiska röster som säger att är det här folkbildning med det här digitala och man missar mötet och så. Men det finns ju de som kanske inte hade haft chans till mötet överhuvudtaget men får det nu genom de här digitala möjligheterna och kunna delta via nätet och, och så. Vad betyder den här digitala utvecklingen och verktygen för eleverna? Jag tycker att den betyder mycket större möjligheter till att ja, hitta demokratiska sätt att ta sig fram i samhället och mer delta i den demokratiska delen av samhället. Och Även möjligheter till utbildning naturligtvis, och bilda sig. Vilket också leder till att man kan hävda sig mer demokratiskt rätt. Vilka pedagogiska möjligheter öppnar den digitala världen? Där tycker jag just det här med att filma lektioner eller inslag av lektioner Flipped classroom och sådana saker. För om det då finns tillgång för våra studerande till att de har bra uppkoppling så då kan de se de här lektionerna om och om igen var som helst, när som helst. Det tycker jag är en stor möjlighet.